Se ut att må dåligt. Jag vet inte. Nej, just det. Va? Jag har ringt och frågat efter dig också. Men du måste höra av dig. Jag blir orolig. Och det är inte fråga om ett överbeskydderi. Alltså. Det är det inte. Nu får du faktiskt ringa till mig. Men jag har varit uppe där flera gånger och reservnyckeln. Men jag har ju inte ens en nyckel dit. Jag har ingen lust att prata med den här maskinen längre. Jag är orolig, Viktor. Förstår du? Ursäkta. Va? Är ni Viktor Erikssons mamma? Eller? Ja. Jag vill att ni följer med ner till station. Hoppa in här bredvid. Ja, hallå? Viktor. Men kom in, Anna. Gå igenom dörren. Jag kan inte längre. Jo, men vadå kan inte? Det är klart du kan. Det går inte, det gör ont. Men vad ska vi göra då? Hörrni, ingen snack mellan cellerna nu. Jag kommer tillbaka, Viktor. Jag vet inte vad ni har fått därifrån. Mamma, jag har inte... Det... Du måste tro mig, jag har inte... Det är sant. Thank you.
dörren stod ju öppen så att jag följde efter honom in. Så hör jag något från badrummet, går in där och hittar henne på golvet. Och då stängs dörren. Men vem var det? Det jag inte vet, jag har ingen aning. Hade jag vetat det så hade jag berättat det för polisen, eller hur? Eller hur? Var inte så dryg nu. Det är ju massor som måste firas, känns det som. Hon som låg på golvet. Hon heter Klara. Va? Hur vet du det? Hur vet du det? Nej, men jag träffade henne. Idag. Idag? Mm. Jag fattar inte det här. Va? Jag ska alltså träffa en människa som jag påstås ha strykt. Det här är ju helt otroligt. Men måste ni vara så allvarliga? Jag vet vad det finns vin. Vadå? Jag har lite adrenalin som jag måste göra av med, känns det som. Kom nu. Du måste acceptera det. Ja. Kan inte snacka för mycket. Ja, jag tror att ni alla håller med mig om att det är djupt tragiskt det som har inträffat. Att tre unga flickor har fått sätta livet till i blomman av... Lämnar livet i blomman av... Och det är ju också mycket tragiskt för deras föräldrar och efterlevande. Vi får verkligen hoppas att det finns en rättvis himmel som käften. Som... Ja, det är en bomb, hund som vi har på. Av den profilanalys som vi har gjort av gärningsmannen så framgår det tydligt att han är psykiskt instabil och mycket far... Och vi försöker säga att vi vill att vi ska publicera de här bilderna. Så att vi får fast killen. Det kan inte vara så svårt. Ja, precis. Ja, det är väl inte bara jag som har arbetat hårt idag, ja. Vi ska väl avsluta med One for the Road. Sant. Jag kom fram här nu bara. Och imorgon blir det jätteparty. Niklas firar 2 månader som död imorgon. Så här ska jag säga det. Ja, skärren var slut så. Jerry, kan du fortfarande gå igenom saker? Nej, det kan jag faktiskt inte. Det kan jag inte. Var det roligt det? Ja, men, du förstår... När man lever ett sånt här liv som... Ja, liv kanske inte, men när man... skitsamma, men man tappar den förmågan. Mörkret strålar på ljusets ving. Vad tror du om det? Det är alldeles för lågt, det måste bumpas. Nej, jag tycker att man ska ta... du kan inte ta upp den för att det passar inte mig. Ja, men vi har hela... Mörkret strålar på ljusets ving. Det ligger bättre. Ja. Nej, men det spelar ingen roll. Nu tycker jag att du gör som jag säger för att det är jag som har skrivit det. Varför det? Jag vet inte. De där uppe kanske inte vill att man ska ha det privilegiet. Men vadå? Det finns massor med andra fördelar. Man till exempel inte en bakfylla. Finns det någon som har varit kvar lika länge som Niklas? Men du vet, kyrkokar, du måste ju komma in även om du har dina reparationer. Skåligt vet jag. Vad är frågan? Tack för att ni hjälpte mig i alla fall. Ja, det är klart. Nej, det var bara att jag var lite orolig för mamma. Jo, faktiskt ibland. Allan, hej, vad gör du? Hej! Allan, det är ingen far. Jag kan förklara, det är... Men kolla in Jesus! Va? Vad är det med honom? Han är så där. Jag ska skoja med dig. Nej, det ska du inte alls. Gå ut och vänta på mig. Jag ska hjälpa dig, Victor. Ja, men Allan, du måste... Vad gör du?